Och därefter 38 Charlotte Strid. Föregående hade 4 fel, 35-56. I så fall, alltså det, Ulf Wernberg, han dök inte upp igår heller. Så det... Sofie, ja du är nu. Du kan komma. Ska jag skicka ner nästa också? Nej, jag har henne här för det är hon som kom in ner fel. Hon är här. Sofie Dietrich har jag här. Bara när hon har passerat här. Är det Jenny som kommer där? Ja, det är Jenny som kommer där. Du väntar på att hon har passerat. Du skulle ha in. Ni går in båda så det kvittar vilket. Alltså, ni får gå in båda två samtidigt. För att det ska vara 3 på banan hela tiden. Rulla undan. Där får ni gå in båda två. Nu är jätterädd. Ja, och Ulf Wernberg kommer inte. Han är på listan. Men... Ja. Okej. Ska det inte vara 3 på banan då? Okej, väntar vi. Har du timpeng eller har man betalt per dag? Nej, vi har fått betalt. Vi har fått tillsagt att det skulle vara 3 på banan. Det är inte vi som bestämmer det. Domarna, det är nog per timme. Nej, de har sagt att vi skulle ha 3 på banan. Då får man ju rätta sig. Ja. Första 38.